Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter Karlstad Indoor Golf, älskar golf året runt Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar Ja, då ska ni känna er välkomna till Glimt TV och Glimt Sports Hockeymagasin. ett lite kortare och enklare modell idag där vi ska snacka runt lite med Färjestad och, och kanske känna lite grann på NHL-starten som är igång. Och, eh, en gäst har jag med mig och eh, som vanligt Roger Agge Johansson. Välkommen! Tackar Lars, alltså. tackar! Alltså. Fasiken vad krångligt det är med hockeyn nu. Ja, det är lite bökigt, men tack och lov så är det ju några ligor som är igång. Menar, här i Sverige har vi division 1, vi har allsvenskan, vi har SOL och igår i, i började också NHL. Ja, helt kört är det inte. Det, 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 det såg ju väldigt illa ut här ett tag i höstas det var så mycket lag som hade spelat olika antal matcher. Nu är det Brynäs som ligger efter några matcher, men annars har det ju stabiliserat sig lite. Ja, man har gjort det på ett väldigt bra sätt också tycker jag. Och, och, och spridningen har varit ganska lugn verkar som i, i de flesta lagen. Det kanske är någon här och där va? men eh, så här långt, peppar peppar, så får vi vara ganska nöjda att eh, hockeyn fortfarande pågår. Mm. Det här som kommer att bli framöver här, är förmodligen tisdag, torsdag, lördag, tisdag, torsdag, lördag, och det plockas onsdag, det, det kommer att bli tre matcher i veckan framöver, vad kommer det innebära? Ja, dels att du måste vara bra tränad. Jag tror att det är viktigt att komma in i de här sista 20 matcherna i en, i en god trend. Med ett gott självförtroende. För börjar du förlora en, två fler matcher, Så, ja, då kan man bli indragna på, på ställen i tabellen som man inte vill bli indragen i. Mm. Vi tar serien här och börjar nerifrån. Här och vi har HV, Linköping, Malmö, Brynäs, Oskarshamn där nere på, på, på nedre delen. Och HV Linköping, där, där, är det ju, där lyser lampan röd. Ja, jobbigt läge. Eh, bägge lagen har gjort förändringar på tränarsidan. Eh, Linköping sparkade sin huvudtränare medan HV71 har plockat in eh, han, eller Lillislund igen eh, för ett antal omgångar sen Än så länge har det inte blivit någon reaktion. Utan, eh, man vinner någon match här och där, va? men inte tillräckligt för att eh, lyfta. Men eh, man tycker att de borde ha ett lag som skulle kunna lyfta, men eh, ja. Så här långt ser det kärvt ut. Mm. Vi är ju inte nöjda med Färjestad i år, men vad de har presterat och tänk Jönköping här nere då, trycket det är ju enormt. Ja, men så är det ju de här storklubbarna som vi är vana vid ska ligga högt upp. De har det lite kämpigare i år. Va, och oerhört tryck. Eh, och då ska vi komma ihåg, då är det ändå ingen publik. Så har du hade kunnat tänka dig hur det låter i både i Löfbergs och nere i Jönköping. När kanske inte alltid spelet har varit så bra. Usch. Mm. Har vi Linköping sist? Och sen har vi ju två storklubbar till kan man säga. En och en halv Brynäs, Malmö. Malmö har plockat in lite transatlanter. Brynäs har ju också gjort vad man har kunnat här. Fyllt på rejält och börjat röra på sig lite. Ja, de, de har hittat rätt. Jag träffade ju Peter Andersson när han var här och de börjar förstå. De börjar köpa sättet. De har tränat väldigt hårt. Brynäs har aldrig tränat så hårt som de har gjort nu. Och klart, det tar, lite, det tar ett tag innan du får in dig för de där väggarna i, i Gävle. Så att, och då är det viktigt att Rudin och Berglund, de går i bräschen och visar resten av laget att vi, vi ställer upp på och tränaren. Och nu har man tre raka. Ett streck där och precis över där ligger Oskarshamn på rätt sida för play in där och det här gänget är lite för sig. Ja men de har också en positiv trend, vi är nyligen 16 raka. Och nu har de tre av fyra raka segrar så att de är inne i en bra fas, spelar bra hockey för tillfället. Så att, på väg upp. Mm, sen har vi då... har och Djurgården och Färjestad som också ligger väldigt väldigt tätt. Det blir viktiga matcher mot de lagen som ligger... De viktigaste matcherna mot de lagen som ligger bredvid varandra. Och det är ju nästa lilla sjok då vi säger med, med Leksand fyra poäng före. Mm, de här lagen du pratar om nu, de måste bestämma sig. Vart ska vi gå? I tabellen. Ska jag gå upp? Ligga kvar? Eller ska jag åka ner? Med några segrar så går du upp. En vinst, en förlust, du ligger kvar. Ett par förluster, du åker ner. Så att de här klubbarna måste bestämma sig ganska fort för som du sa, det är mycket matcher på kort tid framöver. Mm. Ehm, så tillbaka på vinnarspåret. Hitta känslan i gruppen, självförtroende, då stiger du. Örebro på femte, det är nio poäng för Färjestad. Vi ska säga det, på sjätte det är, det är ju sista slutspelsplatsen direkt i slutspel, där ligger ju Leksand. Och, och det är ju Leksand och Örebro som är de fem a 6 Ja precis. Så, äh... nej de, de är bra, Leksand gör det jättebra till exempel. Och Örebro är väl kanske lite som Färjestad just för tillfället. Bra ena dagen, lite sämre nästa. Så så äh... Bromé försvann. Ja, och då har ju han lite eller någonting också försvunnit lite. Så att äh... Medan då första linan i läxan, vi pratade om i de första sändningarna vi hade, kommer de att orka för de spelar 25-26 minuter i omgång 3, 4 och 5. De spelar fortfarande 25-26 minuter. Kvalitetsspelare. De, de vinner alla matcher mot Leksand. Mm. Sen har vi toppen här då, Rögle, Frölunda, Luleå, Växjö. Där har vi det fyra första och det var där man hade tänkt sig att Färjestad skulle vara. Växjö då, som ligger fyra. Ett. Poängsnitt på 1.84. Färjestad som ligger sjua poängsnitt på 1.45. är där tre där uppe, det där skulle vi haft med Färjestad men Rögle är ju den absolut stora positiva överraskningen. Ja, det är de. Um, nu kan jag tänka mig att det kanske kan komma in en liten svacka. De har inte haft någon svacka riktigt i år. Uh, nu torskar de i Karlstad, uh, förlorar hemma mot Leksand. Uh, ja, Växjö. Jätteöverraskning, på rätt väg. Fyller också på laget eh, som de brukar göra. Det kommer in en ny transatlant redan till ikväll tror jag. Eh, in NHL-backen som har varit i Vita Hästen, har skriver på. Eh, återigen Växjö, de gör sina smarta värvningar. Ja, men de smyger precis på samma sätt som de skulle ha gjort om det hade sett ut som vanligt. Mm. Nej, de, gör, de gör det väldigt bra. Plus att de har ju sin första fem också. Emil Pettersson, Gynge och, och, och Rosén. De levererar. Och det är ju så när, när första femmen levererar, då vinner ju också lagen sina matcher. Mm. De, de tog ju in de här spelarna, eh, Rosén, Joel Persson till exempel, Drury som har varit uppe. Men så tar man in för under säsongen som är ja, absolut toppspelare i ligan när han kommer in. Ja, han har, han har varit väldigt bra i alla år i stort mm. sett. Han har varit i SHL och han har tidigare varit i både Växjö och han var i Skellefteå också om jag inte missminner mig. Va? Så att, eh, de gör det bra. De gör det väldigt bra. och eh, De är en utmanare. Och att mål, målvakten, mycket bättre än förra året. fast. Så att, eh, de är på uppgång. Färjestad skulle vi vilja ha med där uppe. Vad va säger du om Nej, men alldeles ojämna. Man vinner en, förlorar en, vinner två, förlorar två. Man hittar inte den här stabiliteten än så länge. Och man söker efter något. Så att det är egentligen bara upp på hästen. Jobba ändå hårdare. Desto hårdare du jobbar, desto större chans att du vinner matcherna. Vi måste få igång ett powerplay igen som inte har varit bra på slutet. Och sen måste våra bästa spelare, de måste leverera. En Åslund, Ejdsell, Linkan. Jakob Nilsson. Eh, för så är det i alla klubbar. Eh, de måste göra mål. Och gör inte de mål, då är det ganska tufft för lagen att, att kunna vinna. Det är ungefär som vi pratade om första linjen i Leksand hela tiden. Om inte de gör mål, då vinner inte Leksand speciellt många hockeymatcher. Det, det, det är ju väldigt jobbigt att vara Färjestad-support i för man, man vet ju inte vad man får av dem från kväll till kväll. och. Eh, jag tänker på det här, de har jobbat med ett nytt försvarsspel här i flera år, men det sitter ju inte. I och för sig, det har inte varit lika mycket karuseller i egen zon den senaste tiden som det var tidigare under hösten kanske. Men, eh, vi får inte till det. Nej, nej det klickar inte i eh, nästan någonstans. Eh, nu i några matcher tycker jag att man är för långt ifrån varandra. En forward som får pucken högt upp i banan, han är alldeles för isolerad. Han har inget direkt alternativ att göra någonting, han, utan han får anfälla mot samlat försvar hela tiden, eller dumpa pucken. Så jag skulle vilja att vi ligger mycket tajtare när vi väl får pucken i det offensiva spelet, om han hjälper varandra lite, lite mer. Det är ju, Johan Pennerborn är en, en mycket trevlig och snäll man, och man skulle han inte behövas lite, lite mer knytnäve ibland i alla fall? Vi vet ju faktiskt inte vad som sägs eh, där inne. Utan utåt sett så, eh, så är de ju snälla och trevliga och, och på alla sätt och vis. Vad som sägs inna, innanför dörrarna, eh, det kanske inte alls... Men jag all tänker på i bosset. Man ser ju i båset. Ja, ja, men han har ju sin ledarstil och, och han tror på den. och Det har funkat ganska bra de andra åren. Va, så att, eh, men som du säger ibland så kanske man önskar att någonting mer skulle hända. Ja man ser lite grann att, äh, att det är lite riktiga känslor i så. Du menar en Per sån typ? Ja men alltså, det kan ju vara som förr i tiden när Leif Bork gick runt bänken och ställde sig så att han skulle få ögonkontakt och ja. alla förstår vad som gäller va. Ja men som jag säger alla är olika. Om du tittar på Roger Rönnberg, han håller på att krupa ut skinnet nästan varje byte. Va? Den energin och han, så att alla är väldigt olika. Vi pratar om Peter Andersson. Han är iskall när han står i båset, han gör inte mycket väsen av sig. Men sen hur han är innanför dörrarna. Det är nog ingen vacker ord ibland. Det som du säger, ibland kanske en, en lavett till höger eller vänster skulle väcka någon, några. Mm. Eh, Målvaktssidan, Haukeland och Holm här släpper några skitmål här och där också. Där. Man förlorar matcher på det. Ja, men det hänger ihop att man för stunden kanske inte har ett jättebra anfallsspel. Sen är försvarsspelet lite upp och ner. Vilket gör också att målvakten inte får kanske den hjälpen han ska ha. Motståndaren kanske får ta ett skott i ett bättre läge än normalt att de ska få ta. Va? Så att, det är många saker som hänger ihop. Sen kan det vara, nu kör ju fortfarande, att de pendlar mellan målvakterna. Vem är etta, vem är tvåa, det vet vi inte. Så att, eh, det är små små saker som gör det. Men eh, som jag sa tidigare, det, det, det gäller nu att eh, bestämma sig vilken väg man ska gå. Den tror jag är oerhört viktig. Mm. Baksidan. Eh, Virtanen, eh, pappa i det Albert går framåt. så har Jinning kommit in här och tar en roll i laget. Men det är lite färre... Det ändras inte riktigt lika mycket som det gjorde tidigare där på backsidan. För det finns inte så många att välja på. Nu. Nej, jag menar... Ifrån starten, Moisic eh, som ändå var en stabil back, eh, men ville ha mer is. Sebban Eriksson har missat eh, väldigt mycket matcher nu. Så att, eh, vilket gör att på de åtta backarna så har vi ju egentligen tre juniorer som, som spelar. och över tid så klart att eh, det är lite muskler och det är lite rutin som, som saknas ibland. Så att, eh, jag tror att det är viktigt att Sebastian Eriksson kommer tillbaka. För det är ju ändå, han var lagkaptenen, eh, han, och har, han har sin rutin, eh, sprider glädje i gruppen. Så att, eh, han saknas för stunden, ja. Mm. Forwardsidan, det är ju Ejdsell här som... Wikst, Wik, eller Eitzel Wiksten Viksten och eh, Jacob Petersson, som, som kan säga han är ju i princip första center, kan man säga idag. Han hoppar ju från tredje och i i, tredje, fjärde femman i Frölunda. Det, det fattas något på vägen där, jag tänker Jacob Nilsson till exempel som det borde finnas mer att kräma ur där. Ja, man, man tycker det. Och, och, men man har inte riktigt hittat eh, sista länken där till eh, Jakob och, och linkar, utan man, man provar sig fram hela tiden och det har väl egentligen inte klickat. Men det har klickat bra med, med Jakob Viksten och Edsel. Det är väl att vi kanske önskar oss lite mer mål av Ejdsell. Men annars är ju den, det ju den, den ledande formationen i stort sett varje kväll. Mm. Eh... Man, man, man önskar sig ju lite mera Lindqvist och, och vet ju att det finns mer i Lindqvist. Men, eh, han skulle behöva få en bättre uppbackning av de andra killarna helt enkelt. Ja men, men så är det ju. Eh, och klart det att, där börjar väl bli en självförtroendefråga också men, när det inte liksom rullar. Det är klart, en skyttekung som inte ger mål, det är mål. Det är klart att det, det känns. Eh, och där, man saknar ju Rydahl. Han var en tanks, han banade vägen. Eh, Jakob är ju lite en annan typ av spelare. Mm. Så att hitta den sista länken med lite muskler kanske skulle behövas. Nu har Forsbacka den nya killen kommer in från mm. Växjö men han är inte riktigt den typen heller då med, som kan bana vägen så att ge lite utrymme för Linkan. Eh, nej, vi skriker efter lite mål från Linkan och han skulle nog må jättebra att få, få hänga dit ett par kassar. Mm. Mm. Jakobsson, Bäck, eh, Widerström där i fjärde går ju som vanligt men de, de har gjort lite ändringar där nere också men Någonting som överraskar mig och som kan irritera mig ibland är att vi har inne Spelare från trean, fyran, vi har till och med att juniorer inne det är några minuter kvar och Färjestad jagar... Eh, försöker jaga i ikapp då? Va? Det, mm. mm, det kan inte jag svara på varför man gör så men eh, Jag tror jag tittar som jag brukar säga... Felicia sitter tittar på matchen också. Spelarna och vi som följer laget vill ju att det ska... Ja, jag, jag förstår vad du menar och eh, där kanske man måste bli lite tuffare i, i, i sin korsning. Att eh, Vi pratar om första femman i 25-26 minuter, har legat på det hela, hela tiden. Våra sp bästa spelare kanske måste få lite mer istid. Skulle vara intressant att se Wiksten, Ejdsell, Jakob, Linkan, de här fyra, fem minuter till varje match. Så du får åka in med, med öppen mun i, i avbytarbåsen ja, varje men, gång? Men, men i stort sett, va? för det, det är så här och har alltid varit. Du vinner och du förlorar med dina bästa spelare. Det är inte tredje och fjärde femman du vinner och förlorar med, utan det är oftast första och andra linan. Och, eh, ja, kanske några mer minuter på dem, så, så kanske vi vänder upp, upp den här trenden till något riktigt positivt. Mm. Runt 20 matcher då. 60 poäng kvar att spela om här. Det är ju mycket kvar men i och med att Färjestad är ett så pass lågt poängsnitt, man måste börja vinna matcher nu. Trepoängare. Ja, jag håller med dig fullständigt för att för de andra lagen kommer säkert börja vinna där nere och behöva bli indragen i något sånt där Det känns väldigt, väldigt onödigt. När vi vet att i många stunder har de visat att de är ett väldigt bra hockeylag. Så att en jämnare nivå i matcherna oftare. Jag tror att laget skulle må bra, klubben skulle må bra, stan skulle må bra. Om vi tar en bit ner här bara som avrundning. På det är ju svårt att vilka, här, vilka blir kvar där nere tror du? Utav det här Linköping HV och det här tunga lagarna här nere. Vart var tror du att ta vägen? det tar vägen? Det är ju nästan som att Ta huvudet och vattnet, och för att det är gattesvårt. Ja, men hade vi suttit här för en och en halv vecka sedan så hade vi sagt Brynäs. Mm. Definitivt. Nu har de tre raka segrar. Oroväckande att det inte har blivit en förändring i Linköping. Okej, okay, nu gjorde de en bra match, i krig. Det är väldigt bra uppe i Luleå, men det räckte inte ändå. Så ska jag säga ett lag som blir kvar där nere är, så säger jag Linköping. Sen vågar jag inte säga vilka som, som kommer att hamna där. Alltså top 6, färgstad, och topp 6, färgsta fyra poäng upp till Leksand som är topp sex där. Då måste vi börja vinna hockeymatcher. Mm, mm. Ja, vi får se hur det går där. Men vi ska också ta lite NHL där, för det har ju rullat igång här också. Mm. I natt, en del lag har ju rullat igång. Så vi har ännu mer hockey att följa här då, och Vi har ju ett riktigt svenskt lag där i Minnesota. Vi har Markus Johansson, ett Färjestad-lag kan vi säga. Markus Johansson, Jonas Brodin och Joel Eriksson gick där. Och och de är på väg att rulla igång. det de har också gjort dem lite lag och blivit av med Koivu som varit kapten länge. Vad tänker du där om man ska, när man följer Wild, Minnesota Wild? Ja, men det är häftigt Jag menar, i och med att man är i hallen och i hallarna runt om så att De här pojkarna träffar man i stort sett dagligen. Och det blir ju lite, lite kryddande när man ser dem på, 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 på matcherna. Vilken fantastisk utveckling de har. Vilka fina karriärer. Man hoppas ju att våra ungdomar sitter och tittar. Med ett väldigt hårt jobb så, så kan man sluta på, på ett bra ställe. Va? Så att, det är lite häftigt. Och, som du sa, det drog igång igår. Första matchen är alltid första matchen. Det var en höjdare direkt igår kväll. Pittsburgh mot Philadelphia. 6-3 till Philadelphia. Häftig hockeymatch. Mm. Rasmus Asplund i, i Buffalo, så vi, vi, vi har förstått blir kvar där, där uppe. Ja, vad vi... vi, vi Spelade 29 det. matcher där förra året. Ja, eh, väntar väl på sitt genombrott. Eh, bör komma nu, för jag tror att det är sista året på hans kontrakt. Um, men det är lite annorlunda i år. Du, du har ju något som heter taxi skott Lagen får alltså en åtta mer spelare på sina rosters som följer med laget. Eh, I, in vet? i bubblan? In i bubblan. Eh, Medan de killarna som blir hamnar i farmalaget de blir kvar i farmarlaget och det är ju lite svenskar som redan har hamnat där. Så att, eh, det är lite annorlunda. Det är en kortare säsong. Eh, nya olika divisioner. Eh, det kommer bli jättehäftiga matcher. Och då den kanadensiska med de anrika lagen där som bara kommer att möta varandra. Va? Så att, eh, och det var ju också en match i eh, Toronto-Montreal. Regionalmöte wow. direkt. Wow! William Nylander 2 plus 1. Eh, spännande, häftig säsong eh, vad det nu kan innebära. Mm. Vi har ju några varmlänningar till. Vi har Jakob de la Rose, St Louis, vi har eh, Fabian Sättlund, New Jersey då. Eh, Oskar Sten, Boston. Eh, Oskar Sten som lyckas jättebra uppe i Umeå med Björklöven här. När han var här eh, har varit roligt att man har spelat här i Färjestad mm. kan man tycka. Man, eh, verkar få börja i farmarlaget, de tre. Ja det är så. Det, det ja, vad mer än jag visste. Sen har vi Jocke Nygård som mm. var i Färjestad mm. nyligen. Jag tror han är i ta Taxiskort eller vad det heter. Ja, han blev eh, uppsatt på Waivers. Ja. Della Rose tror jag också på Waivers va? Jag vet inte om han passerar på Waivers. Så att, men det är mycket spännande, mycket som kommer att hända. Men fantastiskt roligt att, att NHL drar igång i alla fall. Mm. Men det var det jag tänkte, jag tänkte gå för det nu med det här att en Kanada division här med Winnipeg, Calgary och de här lagarna, de, de där hockeyn står, de gillar inte varandra. Och så kanske de spelar 3-4-5 matcher mot varann på en och en halv vecka. Ja, det kommer bli helt galet. Den här, ja. här säsongen blir inte som någon annan. Nej, den kommer bli helt annorlunda. Och det, det enda som är tråkigt är än så länge är att det inte var någon publik. Mm. Uh, när det är sådana matcher? När det är sådana matcher då. Men, men vi har också sett att vissa lag kommer få börja plocka in typ 5000 åskådare. Jag vet inte, någonstans i det här så, jag vet inte om det finns det lite hopp att eh, någonstans att eh, vi kommer få återgå till det normala ganska snart. Det vore ganska skönt. Mm. Alla säger, eller många säger att eh, Colorado är Valanche. Eh, det var ju 20 år sedan Peter Forsberg var med och vann. Där, eh, vad tror du, är det favoriterna, Colorado? Nej, det tror jag inte. Du tror inte de vinner? Nej. Tampa? Nej. Vegas. Las Vegas... Eh, Nej, det, det, det är dina... De du tror vinner? Ja, jag tror det. Vegas. Eh, känns spännande. Va, Bra målvakter. Eh, nytt ungt lag som, som bara blir bättre och bättre för varje år. Lagkapten Mark Stone, utsedd. Vinnarskalle. Eh, William Karlsson gör sina 40 mål. Ja, spännande. Härligt för får att åka ner och spela i hallen som ligger precis vid, vid den långa strippen där. Ja och eh, så har du casinot där man kan spendera en, en och annan krona. Mm, mm. Där filmen Rainman Man spelades in. Okej, okay. ja, <laughs> men eh, till sist här då, Färjestad var. Eh, ja vi, vi, vi får hålla alla tummar som går här. Ja och att eh, Sebastian kommer tillbaka. Eh, per Åslund, eh, att han är tillbaka i line ganska snart. Eh, att alla höjer sig lite lite? Vi måste höja oss lite allihopa. Uh, Världen är ju ett... lite skit och lite tråkig. Vi vill att laget ska, ska glöda i ögonen på killarna. Ja, det är klart att vi vill. Va? Och, uh, nu har det varit lite för ofta att det uh, har varit lite för mycket dipp. Uh, vi höjer oss lite, så kan vi också klättra i tabellen. Då målar alla mycket bättre. Roger Johansson, Ragge, tack. Tack. Vi återkommer med ett magasin ska jag säga, om någon vecka, här när vi, när vi blir lite fylligare. Och, uh, ni följer väl Glimt TV på sociala medier? Facebook, Instagram, ni följer oss på glimt.tv. Ni kan gå tillbaka och titta på gamla hockeymagasin eller vad ni nu vill. Om ni vill se motorer eller höjdhopp eller vad det nu kan vara. Det finns det mesta att se där. Så att ha en bra fortsättning nu. Tack! Klimtsports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar